Hejsan, Tobbe här. Det är tisdag och det är den 20, det är inte alls den 20 någonting, det är den 16 april. Och på tisdagen så är det ju tradingklubbar både klockan 12 och klockan 18.30. Idag vill jag påstå att det är spännande värre med alla nedgångar som vi har på råvarubörserna och en hel del annat. Kostar ingenting att vara med. Och jag kommer gå igenom massor med intressanta aktier, råvaror och valutor. På lunchen är det som sagt råvaror och valutor index och på kvällen mängder med aktier den kan önska egna också. Missa inte det. Nu tittar vi på S&P 500. Ni kommer ihåg, jag har tjatat om det i flera år, om den här stigande motståndslinjen som förbinder topparna från år 2000-2007 och fram till nu. Och som vi ser, om vi lägger på de här och tar bort texten istället då, så kan vi se här att kursen i torsdags träffade den här nivån på punkten när. Inte ungefär, nu ska man inte titta på de här zonerna och de här linjerna som exakta nivåer. Men samtidigt så kan vi se hur nojiga placerarkollektivet blev precis på punkten när den här nivån som jag har kört att de i flera år träffades nu då. Och det blev lite avväktande. Jag sa att det kommer vara närmare till säljknappen. Minsta lilla makronyhet kan nog ställa till det. Och det kom en BNP-siffra från Kina igår som var 0,3% sämre än väntat, och det räckte för att skjuta, och dessutom så vet vi att tillförlitligheten på de här kinesiska siffrorna, det är ju, ja, de är inte de bästa om jag ska uttrycka mig diplomatiskt. Vi fick ett brutalt nedställ och vi såg också att oroligheterna VIX steg ju med den femte största uppgången i historien igår. Nivån steg ner till den här stigande medellånga stödlinjen som möter upp här nu då. Och på nedsidan så ser vi nu att den möter 50-dagars medelvärde. Vi har lägsta nivån i det här treticket vid 15.38. Vi har tidigare stödnivå vid 15.31. Den här zonen bevakar vi. Den är väldigt intressant. Redan här så kan jag tänka mig om den nivån punkteras att vi ska söka oss ner till 1485-1500 åtminstone. Skulle även den nivån punkteras, då kan den nog bli shaky ordentligt kan jag säga. Men det är fortfarande en, som jag ser det, en hälsosam rekyl som mycket väl kan fånga upp ett visst köptryck igen. Det är svårt att locka till sig köparna när vi börjar komma upp på de här nivåerna som vi faktiskt är här uppe då. Var där uppe. Men nu, det vi ska bevaka, det är ju den här 15.38 ner till 15.30 kan vi säga, eller 15.40 ner till 15.30. Den här zonen är viktig. Och här nere motsvarande zon 1500 ner 1485. De är ju bra om de håller. I annat fall så kan det som sagt vara läge att spänna fast säkerhetsbältet. Vi har fått en säljsignal igen i MACD. Det är inte så speciellt tillförlitligt när vi befinner oss här uppe. Men samtidigt vi ska vara medvetna om att det här det kan bli ett brutalt nedställ. Det kan också bli ett bra läge. Det här kommer absolut i vilket fall som helst att visa hur mycket styrka det finns och hur mycket köpare som lockas in vid de här nivåerna. Det blir helt avgörande för den närmaste tidens utveckling.